nästa spel, men ja. Ja. Okej. Kvar ska vi vara samma Då kommer väg? vi är sharpshooters och plaffa lite bamser ligger. Nå, väl lilla bamser. Vad väljer? Vill du väl lilla bamser eller vill du vara sniper som heter bamser och allting? Jag får pröva sån här quit-ut. I don't know, man. Och bara snipa bamser. Bamser? I var. Ja. Bamsa. Man har ankan chans emot det slott. Kanske med sensitivity. Här. Ja. Lär sig lite av sig. Ja. Det där så där. Ja. Jag spån den där kanen. Jag vill ju Spawn på. camp bara. Wait, what? Jag väger inte då. Då så från den där kanen. Hur sikt igen? Sätt. Sätt, hur sätt? Jag tar klicka granater här. Ja! Jag var inte det spelar gammalt. The hell? Jag får inte finna en artikel. No, kör det med. Så lever det på jamen. Nu måste jag väcka att det blir ännu för sig. Vad är det? No, det är vi. Ja! Oh. Second blood. Bastard. Vill du säga kan jag det? Ja, det är Esbern. Jag stans typ jag är. Kanske du? Men ja, det är ju mini guys. Inte då är vi spjälton och stenar mot big guys som heller så när är vi läser Jag vad. tror att se Andrias. Adorable. Gucci. Jag ser fram emot det. Vi ska träffa så little guys, det är shelter. Ja, det var det. Jag tar det för sig. Vad heter botta vi samma vi? Ja. What? Jag träffar där. Símun, jag är snarare. Wow! Jag bläckar för sig. Du säkert. Just det, big bastard. Shut the short box, skulle allt bara. Jag säger det där. Så what? Så du är akkurat flaggerstein. Det är rakt ena för att jag sitter. Ja, jag fattar inte. Men jag träffar en. Jag drömmer. Det är bajs det här. Så. Det är archa. Vi kan ju faktiskt trutcha. No true score, yeah. Det är headshot. Och det är Andrias. Done. Spär du inte jag var inom spelet jag träta? What the? Jag vet inte hur Vi får det ut som är. Okej, sis thingy. What the hell? Dreadpulse smoder hinnon den där bitch. Oh yeah, så här så gör det bättre så det ska göra det här. Det får vi då. Du säger Ja, det är så grusande. Oops. Hej då. No, en nice I shifted to Dark Maul now. Makes me sad. Det klarar mig efter så gott. Går där? Wow! Det är slå. Nej, han lite väckta snärs. Ja, brutos det överallt. hur är det alltså det här? Quick query motor. Two more times mission report. Vi torserar. Inte levande. Oh no! Just. Ja. Pass på Esbern, han lasar svärd. Ah shit, jag är på Soko. Vi ska chatta där. Jag höll till att du har en annan klass. So it's cool. What the? Ah! Man! Touch a shit. Okay, pröv nu. Vad sa jag? On för att bara anka vet jag inte. Då. Símun died. Jag vet oh no, inte Command läs. pose. Jag får.
En här! Åh, det kom! Oh, what? Kasta i dig. You bastard! Hey man. What? That dirty hole is dirty. Kan spawna på den vägen, det är bullshit. That dirty hole. Reinforcements are being depleted. Kan det inte vara en evil bastard lightsaber and shit like that? Doesn't work like that. So the last stand over there. Och till smite till last stand vi kan get there med det landing först. So okay, it's not really take a last stand then. Fuck Esbern, du kan kräkast! Skojda, kött ut! Men jag spelar banan. Ah, this is the second. There's so many. Under overpowered, man! Under overpowered! Yep. Esbern, I'm not sorry. No! Dodge the life, fucker! Att jag syns har kanske en chans nu. Being depleted. Suckar var det bort där. Spansen. A command post is under Confederacy You control. know the fear? Oh. Du kan skifta till 3 personer eller från 3 personer. Vi har aldrig fått sin typ enforcements. Det är så bra då till 3 personer. Kusse? B. B. Det är aldrig shit. för enforcements. Jag har alltid gärna på grund av Esberns av bullshit rampage out of ofta näka grot. What? Det är värst. Det kan alla. What? Ah, you Yes. bastard! Kan du hila med? Och så Det secondary var. Så gemma alltså det. jag kan. Inte det här, jag hade bomba. Ah, yeah! Allt bättre är Esbern kan vara mycket av vapen. Det är inte vapen i en eviga där. Jag hade skiftat secondary man. What? Jag kan inte köra det, nej. Jag har en katt om att det är inte lätt i shit. Vad kan jag säga go? I like it. Enemy control. Reinforcements are being depleted. Einer schreit. A command post is no longer under Confederacy control. Oh, hey. Reinforcements are being depleted. I'm Hey, good, right? man. Vad Símun trädde, ja? Mhm. Esbern. Vilka såna kills? Ja, Esbern, sagst du gerade mal, ne? The hell? Det är alltså det är ju bullshit med på att det är ett wunder. Ja. Eller bara bullshit Jedi röver. Är det inte lätt att Esbern eller Jedi? Done. Nej, it's What? the last. Ah, yeah. Hostiles have gained a command post. Command post. Militärs med oss först. Oh ja, break. Oh, What? yeah. A command post. Jag tar en Let's command go. post. Ja, en lära grund så vill du börja kan man shota om man inte är overheated. Annars är det inte Esbern. Ja, man har spelat det här gör. Jag tror inte vad det gör. Aj, det är bara typen. Det är awesome. Pretending to be you. Another command post under Republic control. Oh. Enemy Yeah. reinforcements are decreasing.
Körn det bästa i världen. Vad är det skjuter? Command post has been lost, but not the battle. Aha. We are command post has been lost, but not the battle. What? Ja, man kan ränna ut ner. Lärs man ägg. Hur är det här tänker stamina? Hur kan det inte tänka här då? Command post is no Det är spänning. Släpp inte ur allt du gör snart. control of a command post. Så var det. Åh, Levi! Du måste inte spela. Woo! Alltså, det är skäck, inte? Alltså, det är man inte spelen. Hey, Levi, protect me. I shall, man. Ja, sök. Men det. Ja, jag hade vinna det. Jag hoppas vinna det. If I have mini-tron. Jag tänkte att det stod täta. Det var. Trutje spelare, vad det är. Ja. Ja, jag får bara köpa att du akkurat på. Awesome. Another command post under Republic control. No! Oh, yeah! Keep it up. Det räcker med. Turn. Another command post for the Ja, det ska Republic. vara tror det. Ah, come on. Det är terrible looking grunt to men it's not awesomely good. Hoppa ens ner? Nej. Hey, give me your ride, motherfucker. No! Hur är det till omgång, eller? So on, let's do this! Dun, Lärs dun, man. dun, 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 dun. Är det? Ah, we had long finches day. Post under attack. They're losing Jag tar nästa. reinforcements. Keep it up. Ja, Vad sa jag? Vad sa jag? Ja, i shape det att de va? They're losing Helt reinforcements. Keep it up. Vad säger du smör skotten eller lalaben eller latla? Enemy reinforcements are decreasing. Jag spelar. Nej! Jag vill träffa Levi! Yeah! Måste slå ut det här. Jag vet inte faktiskt, men awesome att det var awesome! Yeah! Fuck you, Esbern. Fuck you. Ja, jag klarar mig bästa möjliga. Åh, bara... You was Jedi. Jag tar väl Andrias också. Jag blev det är så gripna säkert. Levi. Jag blev gripna Ta- Levi. It took files! It took file, man! Jag glömde filmen! Jag glömde filmen! Ah, come on! Det kanske... Ja, visst är hissen.